vad står vi mitt uppe i här nu? Det här är den stora regionala UF-mässan 2020. Och det är ju helt fantastiskt. Det är faktiskt den största mässan i Västmanland. 200 utställande företag och ungefär 800 elever som är här och ställer ut idag. Det här är för många första gången, så de får pröva på att stå i ett säljmoment, att sälja produkt, ställa ut på mässa. Så att lärdomarna är enorma för eleverna. Det här är naturligtvis en fantastisk bra satsning. Och sen framförallt så är det så att den här verksamheten tar hand om och stöttar våra ungdomar. Och vi vet alla att det är ungdomar som bygger framtiden. Och har vi liksom ordnat med en bra bas för dem att ta steget vidare och förverkliga sina drömmar, då kommer vi naturligtvis att kunna känna oss trygga inför framtiden. Var befinner jag mig nu? Hos Free Bicycle UF. Och vi hämtar hushållsavfall, cyklar till återvinningsstationen och källsorterar. Idén till det här, hur kläcktes den? Jag och min mamma diskuterade hemma vem som skulle ta återvinningen. Så då sa jag, du får kanske börja betala mig om jag tar den varje vecka. Och då så berättade jag för mina kompisar, så var vi liksom på samma plan där. Så då har vi tillsammans vidareutvecklat det. Om man blir nyfiken nu och vill hitta er, vart går man in? Då går man in på Instagram och söker på Rebicycle UF. Eller Facebook såklart, ja. Det ni har framför er här nu är Remil UF. Och det vi gör är att vi tar överbliven frukt och grönt från lokala livsmedelsbutiker och gör dem till smakfyllda, hälsosamma, men framförallt miljömässigt hållbara drycker med 1,5 års hållbarhet. Så vi tar frukter då som livsmedelsbutiker anser vara skräp, men som egentligen är fullkomligt ätbara, och gör dem till drycker istället och förlänger livet med 1,5 års hållbarhet. Hur tar, om man säger, era grossister, om vi säger så? Ja. Affärerna, vad tycker de om att ni ger frukten ett nytt liv? De älskar det. Vi tar ju det gratis ifrån dem. De betalar ju pengar till olika sopbolag att hämta upp deras sopor. Men istället kommer vi där och säger, vi kan ta det gratis ifrån er. Så egentligen sparar vi dem massa möda och massa kostnader. Det här kan bli ett AB, garanterat. Det här, vi hoppas verkligen på att kunna fortsätta med det här. För vi brinner verkligen för idén och entreprenörskap i allmänhet. Det här är ju verkligen när eleverna visar upp sig från sin bästa sida. Det är nu de är på topp. Så det här är fantastiskt. Det här jobbar vi med under ett helt års tid. Så att, men det är en fantastisk dag, det är det verkligen. Så att, det är bara glädje.